Hej och välkomna till Dream Center Church Göteborgs YouTube-kanal. Marie här och jag ska tala om min relation med Jesus. Min relation med Jesus. Yes, det är så härligt att få ha en relation. Jag tog emot Jesus när jag var liten. Att få vara i omvändelse. Att få ha tid med honom, att få läsa Guds ord. Jag har inte alltid gjort det lika mycket. Men för flera år sedan tillbaka här så har min hunger varit mycket starkare. Att vara i ordet, att vara i bönen. Men jag har alltid älskat att sjunga och tillbe. Och det är också någonting som är väldigt starkt i min relation med Jesus. En sång som har präglat mig mycket som jag bara fick för 2 år sedan. Det är verkligen så här. Jesus, jag älskar dig. Jag behöver dig. Du har rört vid mig. Du som älskat mig först. Ingen älskar som du. Lägg din kärlek i mig. Jag kan verkligen säga det, att det här är sanningens ord. Och det finns i en sång som heter Jag vill stilla min själ. Och det kan ni hitta på Marie och Anders om ni googlar på det. För i det här med att vara med Herren där han tränar mig. Jag vill ledas av Gud själv, jag vill inte ledas av något annat. Och ju mer jag är i ordet, ju mer lyhörd och lydig kan jag också vara. Så upplever jag det. För jag vill vara ett ljus. Jag vill sprida en ljuvlig doft. Jag vill dela med mig till andra om vad Jesus har gjort i mitt liv. Och igår var jag och handlade i en av våra storköp. Handlade mat. Så var det en man som stod där vid brödet. Och så sa han att det är så svårt med dessa val. Så jag ska hjälpa dig att göra ett val. Ja, sa han. Så jag delade lite goda tips om bröd och pålägg. Och sen sa vi hej då. Och sen så ser jag honom, så står han där vid påläggen. Och så säger jag igen. Behöver du hjälp med lite val här också kanske? Och sen blev det här att jag sa att det finns ett val. Känner du Jesus? Och det hade vi en härlig litet utbyte. Men han hade inte touchat vid Jesus. Det sista var vid konfirmationen. Och där bland påläggena så delade jag lite om evangeliet. Och sen stöttes vi ihop igen borta vid mjölken. Och det roliga var att när jag står och packar in i min bil, då går han förbi mig och vi säger hej då. Och då känner jag bara, wow! Han måste ha en gammal bibel. Jag har ett testamente. Jag har en brandmans bibel i min bil. Så jag körde upp och tänkte, vad tog han väg? Men så såg jag honom och körde upp. Och det slutade med att han fick den här. Och jag sa att Jesus har någonting verkligen för dig. Ett gott samtal. Och det första han slår upp i den här bibeln som han fick, det var en story i den bibeln, och det talade in i hans liv. Han sa, detta har jag också varit med om, jag ska inte nämna något mer, men ser du på den här YouTube-länken så hoppas jag verkligen att du som jag sa till dig, du är bara en bön borta ifrån att ta emot Jesus. Så det här med relationen, det är också att hur vi blir ledda av den heliga. Jag mötte på honom alltså 4 gånger, så att det var steg för steg. Hur, vi kunde inte ha långa samtal. Men så är min relation med Jesus. Många möten, många gånger tänker man kanske inte på. När man både ber för människor, man berättar om Jesus för människor. Ibland blir det bara något litet enkelt. Men många gånger så är det också en väckarklocka in i människors liv. Och det är min längtan att jag ska få vara den här kanalen in i andras liv. Och därför är också min relation med Jesus så viktig. Jag sa också, för han frågade mig, hur länge, när tog du emot Jesus? Och då blev jag påmind om, för jag hade precis läst
ur Saltaren 33, och jag ska ta er med dit. Då står det så här, Saltaren 33, jag börjar på vers 16. En kung segrar inte genom stor armé. En hjälte räddar sig inte genom stor styrka. En häst ger inget hopp om seger. Med all sin kraft räddar den inte. Men Herrens ögon ser till dem som vördar honom, till dem som hoppas på hans nåd, för att rädda deras själ från döden och hålla den vid liv i hungerns tid. Vår själ väntar på Herren. Han är vår hjälp och vår sköld. I honom gläder sig vårt hjärta. Vi förtröstar på hans heliga namn. Låt din nåd vila över oss, Herre. Vi sätter vårt hopp till dig. Jag sätter verkligen mitt hopp till Jesus Kristus. Han har dött för mig. Bara det här vad han gjorde på Golgata kors. Men jag satt alltså som liten tjej på ett bönemöte tillsammans med min farmor och bläddrade i hennes bibel. Och då föll mina ögon på vers 18 här. Men Herrens ögon ser till dem som vördar honom, till dem som hoppas på hans nåd. Jag hade väl ingen aning om vad vördar var. Jag har inte alltid vördat Herren. Men vördnad för mig idag, det är att gå ner på mina knä och be. Att få vara i en intimitet med Jesus själv. Jag vill ta er till Johannes 12 och 3. Det är ett stycke som har talat till mig jättestarkt sedan en lång tid tillbaka. Jag har delat det också här på bönen och lovsången vid två tillfällen. Men det står det så här, jag ska bara läsa Johannes evangeliet kapitel 12 och vers 3. Då tog Maria en hel flaska dyrbar äkta nardusolja och smorde Jesu fötter och torkade dem med sitt hår. Och huset fylldes av doften från oljan. Wow! Här kan vi tala om intimitet med Jesus själv. Tänk, vi kan se henne framför mig, hon ligger där vid Jesu fötter. Hon har tagit en äkta, hon har tagit något som var rent. Det var oförfalskat. Hon smörjde Jesu fötter. Och hon torkade hans fötter med sitt hår. Att bara få vara så nära får du och jag vara. Vi får ha den relationen. För han vill att vi ska vara rena. Han vill rensa oss. Han vill ta allt bröte i våra liv. För, som det står här, huset fylldes. Jag säger att vilken väldoft. Vilken väldoft det blir i våra liv. När vi rensar upp. När vi har det rätt ställt. Vilken väldoft det blir i våra hem. I våra församlingar. Där vi går fram. Att vi får vara en väldoft. Jag vill vara en väldoft. Därför så är min bön ständigt. Herre, ta bort sånt. Som inte behagar dig i mitt liv. Om jag har medveten syn så ta bort det. Jag vill inte ha det i mitt liv. Förlåt det jag gjorde. Att man får rannsaka sig. Det är att ha en relation med Jesus själv. Det är som ett äktenskap. Man måste vara ärliga emot varandra. Och jag tänkte på den här oljan. Det var inte vilken olja som helst. Och du och jag, vi är inte vilka som helst. Vi är hans skapelse. Vi är hans skapelse. Han har skapat dig, han har skapat mig till att verkligen ha en relation med honom. Och det han gjorde för oss på Golgata kors. Allt är fullbordat. Han gjorde det där. För dig och mig. Vi får inte leva i ett slaveri. Vi kan göra oss fria ifrån de här sakerna. Så det är helt ljuvligt
Så tänk på det här att vara äkta. Tänk på att vara ren. Att vara oförfalskad. Du är äkta. När du får vara och du gör upp. Och jag gör upp med saker i våra liv. Jag har också ett älsklingsord. Ett kapitel är från Efeserbrevet 3:14. För det här att läsa Guds ord. Att vara i bön, att vara i stillhet. Det finns många gånger vi står i olika saker. Vi behöver också gå tillsammans med människor för att be i olika situationer. Det finns saker som vi har varit med om. Men där jag har varit så trygg i min identitet och haft Jesus. Så jag har fått stå i situationer där jag bara sagt. Du Satan, du stjäl inte min glädje. Det finns situationer där det kunde jag kunde ha lagt mig under en stor fet filt och bara tyckt synd om oss. Men jag har valt att veta vad ordet, vad löftena står. Och att det är ingen som stjäl min glädje. Vilka situationer vi hamnar i. Så får vi också proklamera ut sådana här saker över våra liv i olika situationer. Och det är också vad vi lär oss i relationen med Jesus. Ta ordet på allvar. Vi läser alltså i Efesierbrevet 3:14. Det står det så här. Därför böjer jag mina knän inför Fadern. Ja, jag böjer. Jag har valt. Jag böjer mina knän inför Fadern. Det handlar om vördnad. Han från vilken allt som kallas far i himlen och på jorden har sitt namn. Jag ber att han i sin härlighets rikedom ska ge kraft och styrka åt er inre människa genom sin ande. Att Kristus genom tron ska bo i era hjärtan och att ni ska bli rotade och grundade i kärleken. Då ska ni tillsammans med alla de heliga kunna fatta bredden, längden, höjden och djupet och lära känna Kristi kärlek. Som går långt bortom all kunskap så ska ni bli helt uppfyllda av all Guds fullhet. Han som kan göra långt mycket mer än allt vi ber om eller tänker oss genom den kraft som verkar i oss. Hans är äran i församlingen och i Kristus Jesus genom alla generationer i evigheters evighet. Amen. Halleluja, jag bara tackar dig att vi får älska dig Jesus. För du har älskat oss först. Jag bara tackar dig att vi får ha en relation med oss. För det du gjorde för oss på Golgata kors. Jag bara tackar dig för din underbara kärlek. Och jag bara välsignar dig som lyssnar. Ta Jesus på allvar. Kom i vördnad inför honom. Läs ordet. Lev i lovsången. Yes, var fri. Amen.